Hej mina vänner och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Tansilla stickar. Du hittar mig på Instagram som Tansilla och på Ravelry som Tansilla. Jag för typ några minuter sedan så laddades mitt förra avsnitt upp där jag berättade om syhantverksmässan och min födelsedag och ja, vad jag handlade på mässan och sådär. Jag hann ju inte, trots att det blev ett jättelångt avsnitt, så hann jag ju som inte avhandla det viktigaste som man pratar om i en stickpodd. Nämligen, vad stickar jag på just nu och vad har jag blivit klar med? Så jag tänkte smida nu medan hjärnet är varmt, som jag tror att man säger, och prata om det nu på en gång. Så att ni som orkar kan ha värsta maratonet. Om ni vill. Det var någon som gick förbi där ute. Det var spännande. Jag ska väl börja med det som jag är klar med. Och som vanligt så kommer inte jag ihåg vad jag var klar med förra gången vi pratade. Men jag tror inte att Rota var klar. Och om hon var det så får hon lite mer uppmärksamhet nu. Det är mönster av Anna Sjösvärd. Och det är ju liksom då en figurnära kroppad klänningskofta som jag har stickat i den här vackra melerade mörkgråa garnet Rerauma finull. Jag har blockat ut den, men jag har fortfarande inte sytt på knapparna. Som ni ser är knappkanterna lite, det kanske inte syns så bra, men de är olika stora. Ärmarna är också olika långa och olika, jag tror att de är lite olika breda också faktiskt, men orkar inte bry mig. Däremot så bryr jag mig lite om att de känns lite för korta. Jag ska fundera, för det kan ju faktiskt vara snyggt med att ha liksom en kofta tröja som går typ hit liksom, men ja, vi får se. I sådana fall, jag har ju kvar garn och sådär, så herregud, det är ju bara att jag liksom repar upp här. Det är inte speciellt långmudd heller, det är liksom ett par varv bara. Så att det är ju bara att jag repar upp det och stickar på några centimeter till, så vi får se hur det blir. På tal om det här med mina broderier och, eller, jag broderar inte så mycket, men här inne ligger det och pir. Så tänker jag att det här skulle verkligen vara en jättehärlig kofta att brodera någonting på. Men eftersom att jag inte är så van så tänker jag att jag vill liksom inte brodera sönder den här fina koftan. Utan jag tänker att jag ska träna lite på andra grejer först. Och sen när jag hittat lite mer sådär min stil och vad jag gillar att brodera och sådär. Så tänker jag att då kanske jag gör någonting på den. Annars är den som liksom perfekt så. Sen har jag blivit klar med en mössa. Innan vi åkte ner på mässan så pratade vi ganska mycket om, jag och mina kompisar, vi pratade mycket om vad vi skulle ta med oss och sticka på mässan. Det är ju väldigt, väldigt viktigt ämne. Man vill ju inte ta med vad som helst, man kan ju inte sticka vad som helst. Det kan inte vara för stort, det kan liksom inte riktigt vara så komplicerat. Det blir ju mycket sådär socialt, så man vill ju ändå kunna sitta och prata med folk och så vidare. Så att jag bestämde mig för att jag skulle sticka mössor. Det blev bara en, men ändå, det blev en. För att det är någonting som jag har ett otroligt behov av. Jag älskar på mig mössa. Ibland har jag två mössor på mig för att den ena liksom inte är för tillräckligt varm. Jag har som en regel att när det är under 8 plusgrader, då har jag mössa på mig, för då fryser jag. Jag är ganska tunnhårig, även om det har med det att göra, men jag har som ingen värme. Min Gottfried, han har ju så tjockt hår, så han har ju som en pälsmössa på sig typ. Så han behöver ju knappt någon mössa, men det behöver jag, för jag blir kall. Och alltid när jag stickar mössor så slutar det med att mina barn lånar dem och sen kommer de bort. Så många mössor, jättefina mössor, liksom dyrt garn och liksom allt möjligt som bara försvunnit, puff, väck, ingen har aning vart de är någonstans. Ligger väl i något dike någonstans eller har blivit uppskottade av någon vad heter det, traktor eller någonting sånt. Men i alla fall,
här är mössan som jag har stickat nu. Min mässmössa skulle man kunna kalla det. Det satt då på, liksom jag la upp den ja, redan innan. För jag ville liksom vara igång med den. Och sen så stickade jag den framförallt på tåget ner och tåget upp. Och ja, även under liksom mässans gång. Det här är Kajsa-mössan eller Kajsa-hat av Sara Stark. Som heter Blackbird Knits på Instagram. Jag tycker om den här så mycket för att den är så enkel liksom. Den är så den tar liksom inte över någonting annat. Typ om man har en fin sjal eller någonting så har man liksom så kanske ändå mössan kan vara lite så där lite lugnare. Gud vad gullig jag är i den här. Det är som en liten tomte. Passar min hobbit-look. Nej, men jag tycker att den är himla härlig. Jag har stickat den i en tråd romafinull och en tråd okänt mohairgarn. Säkert Mayflower Kids Silk Mohair eller vad det heter. För det är ett av mina favoriter. Och den är då 2x2 ribb. Men jag tycker ändå det är värt att köpa det här mönstret. Och nu är inte den här tvättad eller blockad. Men alltså, ser ni här vad fina minskningarna är? Nu gjorde jag lite fel så att de är inte riktigt placerade där de ska vara. Men det är 4 stycken minskningar och det finns som sidor och fram och sådär. Och ja, nej men jag tycker att det är så himla, himla fint. Tycker väldigt mycket om den här mössan. Jag har stickat en sån här tidigare men den har kommit bort. Så jag tänker som att ja, men man håller öronen varma och man kan dra upp den lite mer så där så som ungdomarna har på stan. Jag tror jag kan behålla den på. Jag tycker väldigt mycket om den här färgen också. Jag är jätteglad över den här massan. Jag stickade den lilla storleken. Jag vet inte om jag har riktigt rätt stickfasthet, jag har ingen aning. Men jag stickade på stickor 3. Och stickor 3, men det är ju som ganska litet så. Men så typ, den är ju ganska kompakt liksom. Att den är ganska sådär liksom. Den är inte luftig. Men jag vill inte ha en luftig mössa. Jag vill ha en mössa som är tät. Som värmer mig. Och inte där det blåser rakt igenom. Så att jag är jättenöjd med den. Jag vet inte om jag kanske kunde ha stickat den i en lite större storlek. Ni ser att det ribbar sig ganska rejält här uppe. Men gör ingenting. Jag är bara så glad över att hitta ett mönster och en garnkombination. Och en sticka som jag vet blir en bra storlek. Så att ja, nu ska jag börja producera. För jag tänkte så här att nu när jag har hittat en mössa som jag gillar både sticka och på mig. Så vill jag alltid ha en mössstickning igång liksom. Jag vill alltid sticka på en mössa nu. Oavsett vilken årstid det är liksom, om vintern hinner ta slut och allting. Så jag vill bara fortsätta sticka mössa. Att jag alltid har minst en mössa igång liksom samtidigt. Och då mina vänner har jag lagt upp 2 mössor till. Och den ena då är det här ljuvliga garnet som jag visade upp där i förra avsnittet. Där jag visade vad jag hade köpt på Syantverksmässan. Jag vet inte var jag har banderollen till den här. Men någonstans här ligger ju den andra. Ursäkta, nu kommer jag lite nära här. Här är ett likadant garn men en annan färg. Så det är ett original, det är ett ekologiskt merino ullsgarn som jag köpte hos House of Hildur på Syhantverksmässan då i Stockholm. Och här var jag tvungen att tänka lite grann för det är inte riktigt lika. Alltså det är ju samma sträckning på den här som på raumafinullen. Men den är, alltså jag tycker ändå att det här garnet är mycket tjockare. Så jag var tvungen att tänka om lite grann. Jag fick chansa lite och sådär. Jag är inte så himla bra. Jag vet inte om den här kanske eventuellt också är lite liten. Alltså jag får ju på mig den. Nu tar den ju åt för att jag har de här stickorna här uppe. Jag får ju på mig den.
Den är ganska tight. Men sen så kommer den ju liksom, jag kommer ju vika upp den. Så jag känner liksom att det kanske ändå går. För jag vill gärna att mössorna ska sitta åt mig, kanske inte som en badmössa direkt, men jag vill ändå liksom att ha en mössa som sitter och är liksom, vad händer nu här då? Ja, som sitter liksom på huvudet. Så vi får väl se. Om den blir för liten så har jag två ungar som gärna lånar och tappar bort den. Så att vi får se hur det går. Rest in peace, antar jag. Redan nu. Sen så har jag lagt upp en till. Och då tog jag det här. Plötiloopi. Tillsammans också med en silkmohair. Och då la jag upp samma som på den här. För jag tror att det typ blir lika. Det är också 2x2 ribb för att jag har tänkt att jag ska sticka. Den ser så himla liten ut här, men om man jämför, nu ska vi se här så att jag inte. Så om man jämför så är den ju. Den är ju liksom lika bred. Så jag tror att det kommer bli bra, men jag tycker att det är jättesvårt. Jag har ju pratat om det tidigare också, att jag tycker att mössor är typ det svåraste att sticka för att det är så noga med att det sitter bra och allting. Jag lyckas aldrig. Och nu när jag har lyckats så har mina mössor försvunnit. Nu ska jag sluta vara bitter över det. Men så därför så känns det jättebra att ha en liten sådär, ha en liten mössmojo just nu, att jag liksom ändå vill lägga upp och sticka fler, för det är ju också, det är så trevligt att bara sticka runt, även om det är ribb, jag bryr mig inte om det, det är bara så himla trevligt att bara sitta och sticka runt och inte behöva fundera på hur många varv man har stickat och så vidare. Sen så har jag lagt upp, och det här blir ju då ett litet reklaminslag kan man väl säga, för att jag har fått det här garnet i gåva från Rauma Garn. Det är Rauma Alpaka Lin. Och det här är ett garn som är 48% babyalpaka, 44% lin och 8% ull. Vad det är för ull är oklart, men ull i alla fall. Jag valde den här fina ljusbruna, varma ljusbruna färgen. Och jag håller på att grubbla så vansinnigt mycket. För att jag tror att jag pratade om det här förut. Och då hade jag tänkt att jag skulle sticka Cocoon Cardigan av Ann Wenzel, heter hon så. Men jag vet inte. Jag fick som inte riktigt till det med stickfastheten och allting, så att jag, ja men det blir så där som att man nästan deppar ihop och vill liksom inte ens titta på garnet och så vidare. Men så pratade vi om det på Syöntverksmässan och jag fick tips från Knit Caroline Knit om den här tröjan som heter någonting. Nu blankar det helt för mig. Men jag kommer att skriva det på mitt Instagram, för där brukar jag ändå skriva liksom vad jag pratar om oftast. Jag brukar göra ett inlägg liksom där. Men jag håller på med en halslinning och den är ganska bred, jag vet inte. Men den ska i alla fall stickas ganska lång och så ska man liksom vika den då så att det blir en dubbel hals ringning. Och den här tröjan, det är en raglantröja som också är ribb. Jag tror att det är 3x1, alltså 3 räta, 1 avig. Tror jag att det är. Eller tre, nej, 3 räta, 2 aviga tror jag att det är. Ja, och jag kommer sticka den i lite tunnare, eller lite mindre stickor. Jag tror att det var kanske, nej gud, jag kommer inte ihåg. Jag törs inte säga vad det var för stickor i mönstret. Men jag kommer i alla fall ta lite mindre för att jag fick inte riktigt rätt stickfasthet på den. Men jag tror att det kommer bli jättebra. Det är väldigt sådär fluffigt och mjukt. Och det här är liksom ingenting som kliar på mig eller sådär. Utan den känns bara mjuk och härlig. Så det ska bli kul att se den växa fram. Åh, titta! Jag har ett till färdigt projekt som jag ska visa er. Herkules! Herkules är klar! Jag kallar den här sjalen för Hercules eftersom att alpackan som garnet kommer ifrån heter Hercules.
Och den här sjalen är som inspirerad, kopierad av Petite Nits Sophie Scarf. Jag kände att jag inte, ja, jag pratade ju om det i förra avsnittet, att jag tyckte som inte att det är så basic liksom, så att jag dess inte köpa mönstret. Vilket kanske är lite hemskt eftersom att jag ändå liksom, ja, blev inspirerad. Så vi får väl se, jag kanske går och köper i efterhand. Men jag började med att lägga upp enligt Emilia Jensens Python sjal. Så att egentligen skulle man kunna säga att det är en pythonsjal, en enfärgad pythonsjal egentligen. Men nej, det är ju inte det. Jag är direkt, jag liksom, nej, det är ju Sophie Scarf. Men där är ju liksom, jag tänker att det är ju ingenting som jag kommer göra någon ekonomisk vinning på och så vidare. Så jag tänker att jag inte, spelar väl ingen roll, hoppas jag. Och den är jättemjuk och jättehärlig. Det är också alpaka ju. Med en alpaka tjej av mig. Men den är jättefin. Och det här garnet är handspunnet då av ja, de som äger och tar hand om Hercules på Gotlands alpaka i Heide, granne med Victoria. Fröken Viol på Instagram. Så ja, jag är jättenöjd med den här. Den har inte blivit använd ännu faktiskt. Och det är väl, jag vet inte varför. Den har legat liksom här inne i mitt stickrum liksom. Så det är väl kanske därför att den, om den inte är hallen liksom, så blir den inte använd. Ja, men då har jag typ en grej kvar att visa. Så det var bra att det här avsnittet inte riktigt blev lika långt som det förra. Man kan ju se att de hör ihop lite grann så. Men här har jag i alla fall Lorette. Jag har faktiskt skrivit upp här vad hon heter. Ja, hon heter Nadja och så någonting franskt som jag inte kan uttala. Men på Instagram heter hon NCL_Nitz. Så att då kan ni hitta henne även om ni inte har efternamnet. Och jag stickar Lorette i Tyn Per Gynt. I en brun och en beige färg. Och den här satt jag också med mycket på studentverksmässan. För att det var ju framförallt, jag satt och matade kroppen liksom. Framförallt. Och den här är ju faktiskt mycket längre än vad jag brukar göra. Hon går faktiskt, ja men, över höftbenet. Alltså den är ganska lång. Och det är ju det där att jag vill kunna ha den till vanliga byxor. Och även liksom stoppa in den i, om jag har en kjol liksom. Så jag tror att jag kommer kunna använda den väldigt mycket. Även fast den är liksom inte lika kort som den brukar vara. Jag har maskat av den med min vanliga. Och det är ju, heter det Kitchener Stitch? Eller heter det maskstyng som heter det? Jag kommer inte ihåg. Men ja, ni vet. Är den Italien kanske? Är det så den heter, den som man syr så att den blir så här otroligt fin? Strunt samma. Och så har jag börjat sticka första ärmen. Här. Och använder den här fina varvräknaren som jag köpte av Cindy på mässan i Umeå. Nits.fi heter hon på Instagram, eller hennes företag. Heter så på Instagram, och då kommer jag flytta de här ringarna ett steg varje gång jag gör en minskning. Så att då behöver jag inte fundera så mycket. Utan då vet jag att det är så här många jag har gjort. Och det räckte inte riktigt, så därför har jag satt på såna vanliga säkerhetsnålar. Idun berättade för mig att det heter säkerhetsnål. För hon har fått lära sig på skolan vad en säkerhetsnål är. Och jag försökte säga, men fast det här är en stickmarkör. Och hon var som bestämd att det är faktiskt en säkerhetsnål. Och ja, det kanske hon var rätt i, jag vet inte. Jag tänker inte på det som en säkerhetsnorm, men det kanske det är. Så ja, ni har inte kommit så jättelångt på den här ärmen. Och det var väl framförallt för att jag inte hade
någon bra sticka att sticka ärmen med när jag var på mässan, utan det fick som vänta tills jag kom hem. Så. Så det var det. Det blev några minuter till i alla fall. Det känns jättekul att ha stickat så mycket på sista tiden. Att vara så inspirerad. Jag känner mig så inspirerad. Alltså det är så mycket som jag vill göra. Och det är inte bara liksom de här sakerna som jag visar upp nu. Utan som i förra avsnittet så visade jag upp den här lilla lappen som jag köpte då på mässan. Som jag har börjat liksom, ja men brodera lite blygsamt på. Och den eventuellt, det är framförallt en liten så träningslapp, men att den eventuellt kanske skulle kunna bli någon liten börs eller någon sån här mini väska sen, för att jag vill sticka ett vävt tyg också, vävstickning. Så då tänker jag att då skulle jag kunna ha det tillsammans med den här, så att jag väljer några färger som passar ihop. Och då kanske jag tar just det här garnet, just det här liksom rosa och ja, ljusbeige. Det där var finull. Så att det blir liksom baksidan av den så. Kolla vad, kolla, trassligt. Det får väl vara det då. Jag bryr mig inte. Det är liksom, som sagt, jag gör det här för att lära mig. Jag tycker det är jättekul. Jag tänker inte liksom strypa den nyfikenheten med en massa måsten om att det ska vara snyggt och perfekt och bla bla bla, utan jag bara leker nu. Det spelar ingen roll om det blir bra eller inte, om det kanske inte blir någonting uttaget, men jag kommer lära mig någonting av det, och det är det som jag tycker känns, det är det roligaste såklart. Och sen kanske mätta lite det här otroliga broderibehovet som jag uppenbarligen har just nu. Jag tänkte också visa att jag har lånat två stycken böcker på biblioteket om broderi. Det var en kväll som jag hade svårt att somna, och då blir man lite såhär, jag vet inte om det är så för er också, att det börjar såhär klia i fingrarna. Man vill liksom ligga och scrolla, man vill shoppa lite grann, i alla fall jag vill det. Och förståndet är ju som inte på topp, men nu har jag ändå hållit på förståndet, så att då gick jag in på våran regions bibliotekssida, Mina bibliotek heter den, en samlingssida för liksom alla bibliotek här i Västerbotten, och där kan man ligga och shoppa genom att typ reservera och sådana där saker, så att det gjorde jag. Och sen så har jag fått hämta ut några av de böckerna, och den första är den här påsen, den känner ni säkert igen. Det är ju Hemslöjdens förlag. Och jag tycker att den här typen av broderi är så vacker. Jag hade en kappa som jag hade köpt på Indiska för kanske 10 år sedan. En grå yllekappa. Inte bara ylle, men det är ju köpt. Men den hade liksom den här typen av broderier längs med så här. Och det tyckte jag var så himla vackert. Så att jag är så lite sugen på att kanske göra någonting sånt. Så småningom. Jag vill träna först. Men jag tycker den är så vacker, så det blir jag som inspirerad av. Sen så har jag fått hem den här också. Eller fått hem, jag har hämtat den från biblioteket. Empowered Embroidery. Och det är då liksom broderier på, ja men, historiska kvinnor som har gjort som har liksom gjort stora, viktiga saker för världen. Som till exempel Harriet Tubman, som, och nu ska jag se så att jag säger rätt, hon gjorde den här Underground Railroaden, där hon liksom lyckades, hon räddade och, ja men, flyttade, eller vad ska man säga, hon hjälpte jättemånga svarta slavar att fly. Det står här mer än 700 personer som jobbade på liksom närliggande plantage. Så att om ni inte hört talas om henne till exempel, så läs på, googla. Hon finns också med i den här boken Godnattsagor för, heter den Rebellflickor eller någonting sånt där. Så det är jättespännande. Sen så, ja men Frida Kahlo på framsidan. Det är lite andra personer också. Michelle Obama. Ja. Och
framförallt nu. Vi kan prata om de här kvinnorna hur länge som helst. Men som sagt, det är ju en broderibok. Och här till exempel är ju broderiet då med Frida. Och ja, men då visar hon liksom, men i närbild lite sådär om hur hon har gjort vissa grejer. Och ja, så jättefint. Och jag tänker liksom att ja, men jag kommer troligtvis inte brodera just de här porträtten, men det är ju väldigt inspirerande. Så här visar hon ju liksom närbild på hur hon har broderat ett ansikte till exempel. Och det här var på, vad heter hon, Ruth Bader Ginsburg. Henne känner jag däremot inte till, så det är någonting som jag måste läsa på lite mer. Men ja, det är en jättevacker bok. Åh, vad det är härligt för jag att sitta och titta. Åh, sol. Sitta och titta på mig när jag bara sitter här och bläddrar i den här boken. Men ja, jättefin. Så om ni bor i Umeå, då kan ni reservera den. Så får ni den när jag är klar med den. Ja. Och annars, alltså man behöver ju inte köpa böcker, utan man kan faktiskt låna på biblioteket. Eller man kan faktiskt, om det inte finns på biblioteket, så kan man skicka in en så här inköpsförslag. Det gör jag hela tiden. Så fort det kommer en bok som jag vill läsa, så skicka, och den inte finns, då skickar jag in en som inköpsförslag. Jag har till exempel tipsat om båda Tant Ultus böcker till Umeå. Och det, jag tror att de har köpt flera stycken faktiskt, så de kanske hade planerat att köpa dem ändå. Men det är ett jättebra sätt att stötta författare och så vidare. Och jag menar, Umeå är ju, som jag tjatar om, Umeås stickhuvudstad, och vi har jättemycket vackra hantverksböcker på vårt stadsbibliotek. Liksom stickning, virkning, broderi, sömnad, spinning, vävning, ja men så är virkning, ja. Men typ återbruk och alltså gud, så mycket. Hela liksom, hela källan är full. Det är fantastiskt. Och vårat bibliotek har också stickcafé och sånt där. Så att, check it out om du inte redan har gjort det. Älskar bibliotek. Så den är en jättefin bok. Sen så var det en till bok. Och gud vad jag ville köpa den. Nu minns jag inte vad den hette. Men Elk Market, Lotta Lötgren. Hon la upp, jag tror att det var ett inlägg på sin sida där hon, för hon säljer den boken hos sig själv, och det är en jättefin broderibok som just handlar om att brodera på stickat, och det är just den stilen som jag väldigt gärna vill sticka med och sådär. Så att då gick jag in på biblioteket och den var redan under inköp, och det var flera stycken i kö före mig, men då kanske jag köper in fler då, om det är många som köar, jag vet inte. Men ja, annars så får jag väl önska mig den julklapp eller någonting. För att jag har insett att det är, för mig är det inte så klokt att köpa böcker tyvärr. Och det är bättre att låna dem och känna den här inspirationen liksom. Förresten, på tal om böcker. Nu är sista grejen. Sen ska vi stänga av. Vi har inte ätit min lunch än. Jag har gjort den och den är i köket. Den kom precis ut ur ugnen. Så att jag tänker att den kanske är lagom sval nu. Eller något. Men jo, en sak som jag och Sara pratade om, Sara Kaluza, har ni tränat? En sak som jag och Sara pratade om på tåget hem från mässan var att hon hade liksom tänkt på att vi skulle, för det är hennes idé, inte min, absolut inte min idé, att vi i vårt gäng liksom ska ha, att vi kunde ha, ja men typ ett Google-dokument eller något, där alla liksom får skriva in sin sticklitteratur eller sin liksom hantverksbokhylla typ, alltså allt som man har, och för då är det ganska lätt så där att låna av varandra liksom, att åh, jag vill köpa den här boken eller låna den här boken, men åh, jag ser att Hanna har den typ, då kanske jag kan låna den av henne istället för att köpa hem den så här. För att det är dyrt att köpa böcker, det tar upp stor plats i bokhyllan, och absolut att man kan låna på biblioteket, men ibland är de utlånade, ibland finns de inte och man vill ha den nu. Sån är jag i alla fall. Så jag tycker det var en superbra idé. Så det kanske är någonting som ni också kan göra med era vänner.
Det behöver inte vara stickning heller. Det kan ju vara kokböcker eller bara vanlig litteratur liksom. Det är väl tokbra. Ofta läser man ju kanske en bok en gång och sen ligger den bara där och är vacker oftast. Jag är ju en boksamlare, det måste jag säga. Jag är ju en gammal bokbloggare och allting. Men jag liksom har med åldern och visdomen, fyllde ju faktiskt 38 häromdagen, insett att jag måste inte äga alla böcker. Utan jag kan, för då har jag liksom då tackat alla böckerna enligt Marie Kondo. Så har jag lämnat ifrån mig dem till, ja men typ Röda Korset och Myrorna. Och sen de böckerna som jag sparar, det är sådana som liksom är här på mig. Mina favoritförfattare, mina favoritupplagor, de som är så här riktigt fina eller signerade och sådär. Och de gör mig lycklig. Det är kanske möjligt att någon av de här broderiböckerna kommer att vara sån för mig. Men tills vidare så lånar jag dem och ser efter hur det känns. Men ja, nu har jag visat allting och så har jag babblat om broderier. Det kanske blir Tansilla broderar i framtiden, vem vet? Nej, jag kommer nog alltid göra bägge tror jag. Eller bara sticka. Men hörni, tusen tusen tack om du har tittat på båda avsnitten i ett streck. Så bra jobbat. Nu är vi i mål. 2 timmar har gått. Ja, solen håller på att gå ner. Det är därför den är... Och vad är klockan? 1:15. Det blir mörkare alltså. Och i morse när vi vaknade var det typ 10 centimeter ny snö ute. Det snöade som tusan i nattas. Men ja, det är ju vackert också. Det får man inte glömma. Hörni, jag önskar er en superfin november. Så hörs vi senare och ses direkt på Instagram. Där finns jag typ jämt. Även om jag inte lägger upp saker så är jag ju där. Så vi hörs och ta hand om er. Hej då!